Ja, varsågod att börja. Men gör det liksom. Hej, Robert Bengtsson heter jag. Jag är skådespelare och filmskapare. Om du är musikalartist, scenskådespelare och dansare, då ska du lyssna nu. Därför att jag har en riktigt kul grej på gång. Jag har varit verksam skådespelare i över 15 år och 2012 började jag med film. Sen dess har det blivit reklam, tv-serier, långfilm, prisbelönt kortfilm. Men som skådespelare kände jag att det saknades något. Möjligheten att regelbundet kunna slipa på mitt filmskådespeleri under längre tid. Så, 2014 startade jag The Film Attic i Stockholm. En unik plattform där skådespelare, musikalartister, dansare och andra kulturarbetare kan öva filmskådespeleri under längre perioder utan skarpt läge. Tillsammans med erfarna filmarbetare från branschen jobbar vi 3 timmar i veckan med allt från karaktärsutveckling och manusanalys till genre, scentemperatur, vilja, blocking och stagefighting med mera. Jag delar också med mig av mina erfarenheter kring kamerateknik, showreels, kortfilmer och även self-taping. Så att du som deltagare sen kan gå vidare i ditt eget skapande. Så om du är som jag och vill jobba mer med filmskådespeleri och kamerateknik, då är det här kursen för dig. Vi ses hösten 2016. Välkomna!